Ska hålla föredrag idag. Hamster. Hamstern är ett däggdjur som föder levande ungar. Den finns i olika färger, vit, svart, choklad och krämfärgad. Hamstern behöver mycket kärlek varje dag, annars finns det risk att den börjar bitas. Viktigast av allt om man ska para ett guldhamsterpar, det är att honan är i brunst, det vill säga parningsvillig. Och var har du hittat all den här informationen? www.svenskahamsterföreningen.se. Några frågor? Hur mycket kostar den? Typ 50 kronor. Kanske någon som vill hålla i den? Tia kanske? Nej tack. Någon annan? Ja. Kom fram då. Förlåt. Jag kan köpa en ny. Kan man höra det? Förlåt. Nu spydde jag på någon.